Det här är en jättebra vinkel. Vi har tagit oss an uppdraget att bidra till ökad folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen genom friluftsliv. Friluftsfrämjandet är en demokratisk, partipolitiskt och religiös obunden ideell organisation som genom våra tusentals ideella ledare guidar barn och vuxna på både små och stora äventyr i naturen varje år. Och det har vi gjort ända sedan 1892. Främjat friluftslivet och värnat allemansrätten. Vårt fokus sedan dess är att fler ska få uppleva friluftsliv med hjälp av glädje, kunskap och säkerhet. Genom våra lokala avdelningar spridda över landet kan vi erbjuda Sveriges bredaste utbud av friluftsaktiviteter. Här finns något för alla åldrar, alla intressen och allas förutsättningar. Friluftsfrämjandet finns också med sin utomhuspedagogik och friluftsliv i hundratals förskolor och skolor. Genom I ur och skur, Skogsmull i förskolan och Skogshjältarna. Vi vill ge fler chansen att njuta av friluftslivet på ett hållbart sätt. Och vi jobbar för att ge bra förutsättningar för friluftsliv, både nu och framåt. Friluftsfrämjandet är Sveriges största friluftsorganisation. Vi erbjuder roliga, trygga och lärorika äventyr. På fjället, på vattnet, i snön, på isen och i skogen. Året runt och för alla. Varmt välkommen att vara med. Låt äventyret börja.